I det här kapitlet ska vi också beräkna delen, men nu utgår vi inte från bråkform som vi gjorde i förra utan från procentform. Och då gäller det att man har koll på de här omvandlingarna som vi har pratat om så många gånger. Vi repeterar dem en gång till. En hel, det är 100%. Hälften, 50%. En fjärdedel är ju hälften av hälften, det vill säga 25%. En femtedel, då har vi de 100% som vi delar i 5, det är alltså 20. En tiondel, då tar vi de 100% och delar med 10, då har vi så 10%. Och förstås en hundradel som är 1%. Detta måste man ha koll på, så kan ni fortfarande inte det så se till att repetera det. För om vi nu ska räkna ut uppgifter som ser ut så här, hur mycket är 25% av 400 kronor? Så börjar vi med att göra om det till bråkform. Alltså 25% av 400 är ju samma sak, inte glömma enheten, kronor, som en fjärdedel av 400 kronor. Eftersom 25% och en fjärdedel är samma sak. Det betyder att jag ska ta mina 400 kronor och dividera med 4. Alltså 100 kronor. Så vi får alltså göra ett steg till. Vi måste göra det från procentform till bråkform för att sedan göra vår beräkning. Eller här, hur mycket är 30% av 80 kilo? Då börjar vi med att göra om det till bråkform. 30%, det är samma sak som 3 tiondelar av 80 kronor. Och då börjar vi med att räkna ut hur mycket är 1 tiondel av 80 kronor. Det är 80 dividerat med 10, alltså 8 kronor. Nu får inte jag riktigt plats, jag fyller på haven för då. Då är alltså 3 tiondelar 3 gånger 8, alltså 24 kronor. Jag tog alltså 1 tiondel som 8 kronor och multiplicerade med 3, så skrev jag det här uppe. 3 gånger 8 är 24, eftersom det var 3 tiondelar jag skulle ha. Vi tar ett exempel till. Jag vill räkna ut hur mycket är 9% av 600 personer. 9%, det är ju 9 hundradelar av 600 personer. Då börjar jag med att räkna ut hur mycket är 1 hundradel av 600. Jo, det är ju 600 dividerat med 100. Kan vi förkorta så vi blir av med nollorna. Det är alltså 6 stycken. Och då borde 9 hundradelar av 600 vara 6 gånger 9 stycken personer. Alltså 1 hundradel var 6 stycken. 9 hundradelar blir då 9 multiplicerat med 6. Och 6 gånger 9 är 54. Så det blir alltså ett moment extra nu jämfört med förra kapitlet. Först gör jag om det till bråksform från procentform och sen gör jag själva beräkningen. En cykel kostar 3000 kronor. När det är rea så sänks priset med 30%. Vilket är det nya priset? Ni får börja med att räkna ut hur många kronor priset har sänkts med. Alltså själva sänkningen. Och den är då alltså 30% av 3000 kronor. Och då börjar vi med att göra om det till bråkform. 30%, det är ju 3 tiondelar av 3000. Och då börjar jag med 1 tiondel av 3000. Det är ju 3000 dividerat med 10. Förkorta lite grann så får jag kvar 300 kronor. Och eftersom det var 3 tiondelar jag ville ha så tar jag 3
gånger 300. Alltså 900 kronor. Så den här cykeln är alltså 900 kronor billigare nu än vad det var tidigare. Och det man frågar efter är hur mycket blir det nya priset? Om det gamla priset var 3000 kronor. Och så får vi det 900 kronor billigare. Får vi alltså ta 3000 minus 900. Som är 2100 kronor. Och nu kanske ni förstår varför jag har tjatat om rubriker. Det är alltså detta jag menar med rubriker. Att man förtydligar vad är det jag räknar ut för någonting. Hade vi inte haft det här så hade det varit ganska svårt att följa uträkningen. Så något litet ord framför en beräkning som talar om vad det är jag räknar ut. Det är viktigare och viktigare nu när vi måste göra så här många steg. Så glöm inte det.